Ja. Ja. Det var länge sedan, du vet. Ja, det var länge sedan. Fan, vad du har förändrats. Jag växt lite pubishår på käken. Jag ser det, Peter. Du, däremot, du har fått ögonbryn, typ. Nej, det har jag inte. Du har i alla fall plastikoperation på ditt ansikte. Du ser inte ut som förr. Nej, men ögonbrynen är borta fortfarande. Ja, nu ser jag typ lik ut då. Ja, det gör du. Faktiskt. Den här jävla bilen, att de. Alltså, jävla fan vad tid det tog för dig att komma. Ja, jag vet, jag var på andra sidan. Undrar liksom, vad fan var i savannen och skit? Jag liksom kom tillbaka till stan efter att ha varit på bilopsresa. Ja, jag var sjuk i en 2 år. Jag hade operation. Jag ska säga dig en sak. En utav de värsta händelserna som har hänt mig under min framgående resa runt. Jag var på Sweev. En fin stad som denna jävligt copy-pastad stad. Det ser exakt ut som den här. Och sen en annan stad jag var på. Det ser exakt ut samma. Vad fan är vi i en jävla loop? Ja. Grejen är så här. Som du ser på mig. Jag har förskaffat mig mycket mer moderna kläder. Och sånt. Ja. Jag har runnit ur punk. Jag har köpt sönder märkeskläder. Ja, jag märkte det. Jag behöver hjälp. Alltså, hur mycket pengar har du? 0. Ja, men 1500! Ja. Ja, nu drar vi. Ska vi dra till det första jobbet, det är arbetsförmedlingen. Åh, inte någon jävla taxi den här gången. Jag har ju soppgubbe. Sven har ju soppgubbe. Ja, men vad fan, 2 idiotiska soppgubbar. Vad fan vill de att vi ska jobba där för? Vad har det för jävla funktion? Som du förstår vad jag menar. Vi åker till arbetsförmedlingen. Vi åker till arbetsförmedlingen. Sven! Ja. Vi måste hitta på någonting nu. Ja. Ja, nu kör vi. Ja. Annars då? Annars är det bra. Vad fan har du fått den här bilen ifrån? Jag är snutten! Oj, helvete. Alltså, det är inte någon jävla bra idé om vi stoppas av polisen nu, för vi går i allt från rätt hastighet på vägen just nu. Och då, har du hört några nyheter om att polisen kan nu beslagta folk som är oskyldiga med märkeskläder på? Ja, jag vet. Jag har hört det. Fan! Det finns jävla massa jobb nu, vet du. Man var i helvete! B-man. Ja, tack. Du vet, pekmusken, den var lite intill. Ja, pekmusken, ja. B-musken menar du då? Ja. Nu ska vi se här om de har något bra jobb att erbjuda. Ja, vad fan, nu blöder jag för helvete. Titta på vad dumt. Vi kan ta det till din begravning. Nej, nu kommer jag somna igen. För fan. It's nice. Men det är lugnt. Vi föreskaffar oss lite. Men ska vi dra till veterinären för att titta på det? Huvudet. Men du vill... Nej, men för i helvete. Helvete. Nu får du ge dig. Nu kommer den där jävla förvaltningsrätten komma hit. Sven. Ja. Förvaltningsrätten kommer komma hit. Ja, jag kommer. Säg att vi kommer bli utsparkade härifrån. Helvete. Men ska jag ringa någon då? Oj, gör jag nu. Det ekar som fan här. Ja, jag vet.
Jag som har precis skaffat mitt bankkort. Men behöver adda dig på telefon. Ja, men jag, vi hinner inte det nu. Vi får göra det efteråt. Helvete. Skulle vi ta det till sjukhus? Går det bra eller? Fan är det här för skit? Men... Det är ju på med det! Sluta hetsa mig här! Ja, okej. Okay. No way! Oj, fan. Jag kräks här. Jag hatar det här systemet. Jag skiter i det här. Lappet går! Åh, oh, vad fan. Vart i helvete sjuk här är du ju, för fan. Oh my god. Nej! Jag vet inte vart det är. Jag måste ju vara ner här. Det är rätt långt härifrån. Det är samma den gamla vanliga. Helvete! Vad händer om du svimmar av nu? Jag blir av med allting. Nej, helvete. Måste börja jobba igen. Måste åka upp hit igen för jobbet försvinner också när man dör. Vi kan ju ses på sjukhuset ändå. Hur många sekunder? 213. Du hinner aldrig. Jo då. Vad i helvete? Det första vi gör är att dö. Det är som vanligt så. Satan, du har inte långt kvar på det. Shit, flytta på dig, jävla äckel! Jag sa flytta på dig! Sven måste på sjukhus fort! Fort, för fan! Det är inte långt kvar nu. Fel håll! Helvete! Det var ingenting. Vad i helvete är det här för sjukhus? Åh, jävlar! Aj! Vad är det här för jävla sjukhus? Ser ut som en jävla så här ålderdomshem. Direkt till vänster nu. Eller höger menar jag. Fan också. Kan inte höger vänster. Hur man jag vet hur man... Vad fel har du nu? Fel håll! Hallå! Hitåt, andra. Och släpp mig här. Där ja, släpp mig precis där. Fan ska jag veta. Aj jävlar. New tweet. Jag blir klar. Vi har med allting inte. Åh, nice. Ja, nu är jag klar. Allt är kvar. Tack vare dig, Peter. Man ser ditt skrev, för fan. Peter. Peter. Jag vet inte hur jag kommer upp. Ja, men för fan. Hjälp mig.
Nu är du uppe i alla fall. Nu är jag i alla fall uppe. Om bandage. Nu blöder jag. Ja, men spring in med det då. Det kostar 50 spänn. Kan jag få ditt jävla telefonnummer? Ja, jag kan se ditt telefonnummer. Är du beredd då? Så snart som jag ska bara få upp min... Tryck inte på fel, för det är fakta annars. Tryck på luren, annars kommer du inte få rätt. Va? Luren! Ja, telefonluren. Ja. Den första. Längst ner till vänster. Längst till vänster. Ja. Ja. Och sen historikikonen och sen skriver jag på nummer. Ja, ja och så ringer du mig. Vad är ditt jävla nummer då? Ja, då är det 96. Ja. 96, är det allt? Nej, 96. Och sen är det 67. 24. 00. 65. Ja. Ja. Ja, oh, nice. Ja, vad är det nu då, din korkskalle? Kork. Vad i helvete. Vad fan, ja. Jag hör inte dig. Nej, det är bara för att det är fucked up. Men hur, men nu är något helt fucked här. Ja, hallå. Tjena, hör du mig? Hallå. Nej, hör jag hör inte. Nej. Jag hör inte. Nej. Jaha, nu har man luren vid örat helt plötsligt. En fråga till dig, Sven. Ja, tryck på exit. Vart i helvete ser jag ditt jävla nummer så jag kan adda dig? Man lägger till det i kontakterna. Eller kan du inte iPhone? Där ser jag, vänta. Nej, jag kan inte iPhone. Jag hade någon jävla, jag vet inte fan vad det var för telefon jag hade förr när jag var här. Jag tror jag i alla fall hade en Samsung G3 alltså. Mhm. Så om jag, nej men nu är det ringa dig ditt jävla as. Jag vet inte hur man lägger till. Nej, men det får jag kolla upp lite. Helvete. Ja, jag är hungrig. Ska vi dra till jobbet? Vad för jobb valde du då? Sophämtare. Ja, men du måste åka dit igen, tyvärr. Om du inte... Ja, just det. Jag kanske. Ja. Ja. Ja, vi åker dit. Kort. Fan, fel. Vad fan är min bil? Helvete. Kör! Fuck! Kör för helvete! Men kör då! Sven! Ja. Jävlar! Helvete. Men vad i helvete? Ja. Får vi inte säga dem va? Okej, okay, jag gör det. Helvete. Vi för detta poliser jävligt skap. Ja, jag stänger av bilen. Hej konstapeln. Hej, hej. Det gick åt helvete, men ja. Jag sa till han att sakta ner. Men han svarade, han löd inte mig. Nej. Var det din bil, eller? Kanske. Nej, det är det inte. Det är bara jag känner. Jag vet redan att den är snudd vid sjukhuset. Jag är inte dum i huvudet.
Vad heter du som kör? Ja, Sven Nilsson. Sven? Ja. Har du körkort på det? Nej, jag vet inte var jag har tagit vägen någonstans. Det är lika säkert hemma. Kan du ta och hoppa ut på bilen? Jo. Ja. Vänd dig. Okej, okay, ja. Så är du gripen på smiten innan. Är inte dum evigt, jag kommer ihåg dig Sven. Det är en bra taxi. Fan också! Så gör det. Helvete. Nu vet du vad jag som joggade det också. Den inköpsprisen då Sven? Vilket jävla pris. Kommer jag möta dig snart då? Jag får knarket. Hoppas konstapeln ger dig en bra exemplar på att inte köra dåligt. Ja, vi får se helt enkelt. Jag får inget så för han. Du kör. Hey, how's it going? Good seeing you. Ja, Sven. Ja. Fan tyckte det där gick. Gick åt helvete, känner jag. Ja. Ja, så är det livet. Du vet, det är inte lönt att försöka ta bilar. Vi får GPS exakt vart det är. Jaha. Vad fan? Så jag har på min GPS. Du kollar fram här. Jag kan kolla. Så ser du ut här till vänster, va? Så ser du exakt vart ni har snott bilen. Ja. Jag hoppar in och kollar här. Ja. Vi kollar han på exakta positionen. Ja. Det är fint. Vad händer nu då? Ja, nu blir vi ut och ska vi se ifall det blir något fängelsestraff på detta. Det är ju bilstöld här och sen är det grovt olovlig körning, vårdslöshet i trafik och kört utan körkort och smitning och ja. Nu ska vi se vad du har på dig så kanske du har något vapen på dig. Det har jag inte. Nej, är du säker? Nej, 100% säker. Ja. Jävlar, jag går dit, Sven. Han också. Tänkte inte att du kanske hade kunnat vara lite mer smart och försöka köra ifrån oss denna gången också i alla fall. Nej. Nej. Nej, det är ju... Jag har Tildas storebror med mig. Peter och Olof. Ja. Ja. Vad såg du nu? Tildas. Hilda? Ja, Tilda som åkte med mig förut. Ja. Ja, det är storbror Peter Olaf som har pratat med mig förut. Är det hon storbror eller fan säger du? Ja, det är storbror Peter Olaf. Det är storbror Tilda. Är det din storbror? Nej. Tildas. Jaha. Ja. Är det han som var där borta? Ja. Hur fan har de inte samma efternamn? Jag vet inte. Syskon säkert. Peter Olof och Tilda Bäckson. Vad fan hon heter. Mm. Peter Olof Bäckson tror jag är vad hon heter. Du kan inte lita på hon. Hon gula ut där förra gången. Nej. Hon kan inte lita på. Så du får ta av dig ditt bälte så jag sen kan stänga av blåljusen. Så. Sådär. Så ska vi säga här. Så, och så aktar du ditt huvud. Perfekt. Vad fan? Kärringar är ingenting att lita på, va? Inte småsyskon i alla fall. Är det ditt syskon? Nej, Peter Olafs lilla syster. Ja, men vad fan säger du? Jag inte lita på småsyskon. Nej, snorvalpa. Ja. Hon säger exakt vart du sprang och vad du hette och allting. Annars hade jag aldrig kunnat ta dig nu för jag visste inte vad du hette. Nej,
Han också. Nej, hon gula ut det. Därför fick en, där tog han en ny bil. Mm. Nej, han har den bilen ni hade. Han snodde den igen, ja. Ja. Mm. Reckless driving nu här, va? Good, va? Good. Mm. Kanske hämta han också. Ja, upp med händerna, du fattar du inte. Upp med händerna. Det är upp svårt. Med händerna. För helvete, jag rånar dig. Ja. Vad är detta här för något? Avancerad dyrklös. Jaha, just det. Oj då, jävlar. Helvete. Tack. Så kan det gå, ja. Och så tar vi radion också och hör din mobillösa. Igen? Ja, du får köpa ny. Men vad fan? Nu jävlar ska vi ut och smälla raketer också. Satan, det visste jag inte att man kunde köpa. Helvete. Ja, du måste ut och med och smälla lite raketer. Du kan få se på i alla fall. Helvete. Hör man något för att smälla dem? Det är bara lägga dem på mark. Ja, kom igen. Nu ska vi smälla. Jag har smällat sönder bilar och allt möjligt. Men, ja. Aj, vad fan är du dum i det där? Jag riktar mot dem. Jag brukar ha dem till polisen. Men, alltså, jag hatar bara lås. De låser sig på en sekund igen. Ja, men då får du lösa det. Det är helt omöjligt. Vadå? De låser sig. Vad fan är det jävla vägg här? En sekunders regeln, vet du. Ja. Snacka om, alltså. Så ja. Nu ska vi se här. Ja, men varför ska vi... Här mellan husen, har jag. Ja, vi håller upp dem här. Måste ju testa. Oh, nu jävlar. Oh, satan. Oh. Jävlar! Satan, var det inte bara en raket? Nej, det var lite många. Det var en hel jävla tårta. Ja, det var... en till. Fan, detta var roligt. Om vi gör detta istället för att sätta in dig. Akta dig nu. Helvete. Oh, satan. De kommer att tro vi är helt galna här. Vi får på din station här. Nice. Yeah. Ja. Först och smäller raketer, det är olagligt. Vad fan alltså håller du på med? Nej, det är ju nyårsafton igår. Dig. Och nu har de på den jävla skit. Alltså nu kommer jag inte in igen. Jag skyller allting på dig ifall det är någon som klagar. Jaha. Det var inte jag som sköt, ja. Men det var inte jag heller. Nej. Vem ska vi skylla på? Nej. Inte mig i alla fall. Nej. Ja, ja. Ja, ska vi se. Kan vi ta av dem också? Jag vet ju hur man kan göra. Innan man kommer in här. Vad? Nej, det var inget. Kan man smälla här inne, tror du? Nej, för fan! Du, jag siktar mot dig här. Nej, i gallret. Nej. Är du med nu? Nej, det är jag inte. Tre. Två. Ja, men vad fan. Nej, för... Shit. Okej. Okay. Hur ska vi göra då? Vadå? Ska jag göra? Vill du ha böter och fängelse? Böter bara. Helst inget fängelse. Va? Tror du det blir en lyxfirma här eller? Ja, det är ju lyxställe. Ja. Får man gratis mat här eller? Nej. Nähä. Synd. För jag har mat här, det är skönt. Mm. Men det är sån slut. Ska vi se vilka du skickade med på din mobil? Tilda. Tilda. Då kan vi ta hans nummer. Och ett nummer. Vänta lite, jag måste ta hans nummer. Hennes? Ja, du kommer aldrig kontakta henne, hon är dött precis. Hon? Ja. Oh nej, vad tragiskt. Oh nej. Oh shit. Oh, vad tråkigt. Ja, men för helvete, sluta böla nu för helvete. Ja, hur länge ska jag vara här inne? Ja, jag vet inte. Du vet då, vi tog ju när jag stannade första gången. Ja. Ja, det var jag som satt och ringde till taxin hela tiden. Bara för att jag skulle kunna ta er. Jag visste att ni körde som idioter. Jaha. Så jag satt och tjatade på er som fan att ni skulle komma dit. Ja. Vad fan.
Vet man det? Vet, ni kan inte lita på kunder. Det finns inte ens en jävla sjukvård i tjänst. Nej, jag vet. Det är bara jag i tjänst. Det är bra. Av alla yrken. Jajamän. Du stoppar den största brottslingen. På här ser jag. Ja. Du, hon pratar också lite konstigt, tror jag. Ja. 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 Fan vad du ser ut. Ja, inga. Vad är det för jävla hairline du ligger inne med eller? Jajamän. Snygg. Har du rakat ditt hår längst fram eller? Jajamän. Oj fan. Det är snygg. Ja visst. Svart där också. Jajamän. Fint hår. Ja. Snyggt med svart hårbotten. Mm. Ja. Är du MC-knutte? Nej, det är jag inte, men jag kände en sedan länge sedan. Mm. Vad fan jobbar du nu med? Du jobbar inte som taxi längre. Nej, jag är sopgubbe. Det är där jag slängde in henne i sop. Ja. Ja, ja. Helt på mord nu också. Jajamän. Ja, ja, då blir du livstid fängelse. Det jag säger bara hej då. Har det gett? Vi hörs. Du kan inte slå här igenom. Fattar du inte det? Nej. Nej. Ja, jag går här och lägger mig. Nej, för helvete. Hallå. Skingubben. Han har fan somnat. Hallå, kom hit här grabben. Grabben. Här. Vad fan. Va? Hit här med dig. Vadå? Vad ska jag göra nu? Kom. Hit här. Ska vi kolla. Ditt körkort åkte. Jag har ingen körkort. Jo, det hade du. Jaså? Visst inte ens jag. Ja, du har inget körkort längre. Nej. Det är återkallat. Hur får man en nytt sånt sen då? Du får gå till körskolan ifall det finns. Det finns inte så. Du kommer inte kunna få köra bil längre. Nej. Jag ska bara kolla ifall du har uppdaterat. Nej för fan, vi har inte den appen längre. Vad fan kollar vi bilar och sånt nu då? Det är bra att du inte kan kolla bilar då. För helvete, gamla mobil. Jag har köpt ny mobil precis, för fan. Yeah, iPhone 17. Min gamla mobil var fan bättre. Ja. Men jag vet inte ens hur jag skickar en bör. Ja. Skönt om man slipper det då. Vad är ditt favorit? Ja, det kan jag ju inte kolla nu tyvärr. Jag tror jag hade 5 eller något. Va? 5 kanske. Har du 5? Ja, jag tror det. 5, tror jag. Vadå tror du? Jag tror det. Du måste ju veta. Någon jävel tog min telefon. Men det gör väl för fan inget. Du kan ändå kolla. Nej. Jag hoppas fan det är du som är... 5 där. Nej. Ja. Jag vet inte fan. Jag vet inte ens hur jag skickar en jävla böter. Det verkar inte funka. Alltså det. Vårt böter skit har ju slutat fungera här nu också. Det är bra. Slipper jag få böter. Kan vara en varning då kanske. Nej, nu lugnar du det här. Jag ska lösa detta. Fan, håller du på med? Ja, vad fan gör du? Vad fan gör jag? Jag typ laddar en jävla... TikTok-dans. Ja. Vänta en sekund. Åh, 50 spänn! Va?
Fick du 50 spänn? Nej, du skojar alla. Vi har pengar i vår kassa slut redan. Jajamän. Jag har 50 spänn här nu. Här inne. För helvete. Vår pengar och kassa är redan slut. Jaja. Då daglig återställning av utbetalning. Jajamän. Vad så jävla krig. Vi får inga pengar längre, nej. Nej, bara vi som är bovar, vet du. Vi får pengar. Ja, jag kände precis att du bo. Alltså, jag kan inte ens göra något. Nej. Rapportera. Jaha. Kom! Jaha, jaha. Ja. Kommer du eller? Ja, jag kommer. Sådär, ha det gett, hej. Jaha, jaha, jaha. Hejdå. Hejdå. Vad var det då? Du vill inte ha dina saker eller? Jo. Va? Jo. Ja, vad fan sa du inte det för? Jag glömde det. Jag skulle se ifall du sa något, men du var skit i dem. Kan du se den? Nej, det kan du inte. Upp med tassan. Där ja. Ja. Ska vi se här hur fan jag söker igen den nu igen. Där. Så ska vi se, där har du din jävla paket och. Jävla har du jävla telefon. Så. Ja. Tror du väl. Du får i alla fall inte dina jävla dyrksätt så du ska ta mer bilar. Okej. Okay. Får du bra? Ja, hej. Vad fan hände där? Åh, herregud. Ja. Aj. Wow! Oh my god! Should we run? Jeez, the guy's all... a parasite! I'm... That! Probably fucked out of school. Now we've seen it all. Folk slåss här! Och du snor bilar! Du är så jävla korkad! Oh shit! Åh! En åsna! Fuck. Helvete. Så snus klappar i dem. Holy shit. Damn.
helvete. Ah! Oste! Min farmors bil! Den är ljuslig! Det går bra! Fuck! Blåfisk. Vad står jag till dig? Du är en blåfisk. Du är nu fan en jävla blåfisk. Du har sett så jävla blå du är hela huvudet. Ja, men du är en blåfisk. Nej. Okej. Blåfisk. Nu jävla. Blåfisk. Sånt jävla slag, va? Blåfisk. Du är min fan, jag har blåfisk. Ja. Ja, det låter. Jag ska inte stå i vägen. Du har denna batongen upp i röven då? Nej, tack. Då slutar vi snubba i den. Okej, ja. Fattar du? Ja. Jag hoppas jag. Vem fan sa att du fick gå? Jag själv. Du har fortfarande handfängsel på dig. Ja, men då får du lösa det. Det kan vara bra att inte ha dem kanske när det går. Nej, men det blir du svårt. Du kan få ha dem ifall du vill göra extra. Nej, bilen, det är lugnt. Ja, ha det gött. Ha det gött.
Åh fy fan. Åh fy fan. Ja. Är det här din bil nu då? Det här är min bil. 100% min bil. Den äger jag. Helvete. Jag kommer fan misstänka saker om den om jag blir stoppad av polisen 21 gång. Ut till sopstället. Första dagen på jobbet. Ja, vi åker dit. Jag får se om jag inte har jobbet kvar, annars får jag åka till arbetsförmedlingen igen. Jag tycker vi borde sätta oss i parkbänken sen. Som minnen. Den jävla parkbänken. Du vet vad jag menar med parkbänken. Du vet den gången vi satt typ 90% utav tiden. Ja. Jag har märkt att inte Redline är inkopplat här. Jo, jo. Jaha. Där är affären, bilaffären. Den gamla bilmaskinen. Ser likadan ut. Helvete, nu börjar jobbandet. Fuck, jag måste åka till arbetsförmedlingen. Jag vet inte, jag måste också gå till arbetsförmedlingen. Alltså? Ja, jag ser ingenting. Nej, men det är en gubbe uppe vid trappan där borta. Runt hörnet. Det är en gubbe där, så måste jag åka. Är det ingen gubbe där? Ingen gubbe? Såg du vad jag gjorde där? Ja, jag gled över min huv. Min sackas Sven. Min huv. Sven! Ja? Det här är en grej som vi lärde oss vid polisen. Okej. Snyggt! Nej! Det ser för jävligt ut! Fan! Aj! Ett försök till! Nej, jag skiter där nu, jag hoppar in. Jag är med arbetsförmedlingen igen. Fan! Nu är det som en jävla chicken sås på motorhuven så du fick mig halka. Men ja. Du vet ju att vi gjorde sånt där stunt förr på polisen när vi försökte springa efter. Det var så här på skjutsjakt. Du vet, någon gång nu. Åh jävlar, har du inte säkerhetsbelt? Ja, just det. Du vet... Det var med polisen när vi gick, när vi studerade där och vi jagade kriminella på gatorna. Då hoppade vi över motorhuvar som just Justice League. Justin League, du vet Justin League. Ja. Man så här fångar bovar vid så här amerikanska kust. Jo då. Finns ju en film om det i Sverige. Alltså jag slår vad om hur du kör, vi kommer till polis snart. Och då kommer de misstänka att jag sitter i passagerarsätet också. Sven, jag vill inte bli gripen. Kör. Åh, helvete. Vänta.
Vad gör du för något? Inget. Jaha. Det var ju den vattenskadan. Ja, men vad i helvete, Sven? Hello. Hello. Ja, en sån korrupt polis, för detta polis som du, som är tagen 22 gånger. Ja. Och samma snutjäv. Det är inte normalt, för jag har inget bälte på mig. Aj, vad gäller med det? Alltså... Vi måste hit sen, Peter.
se om det går. Ja, det är Peter. Vadå du är Peter? Sven! Jag mötte på värsta orten killarna. Jaha. Jag är nere vid... då står du vet Stenby. Stenby? Ja, men du vet de här ställena där det är så här gängkriminalitet och grejer. Ja, mysigt ställe, ja. Ja, Ja, det har ju ont och det har sopor nu, så jag jobbar på. Ja. Nice. Ja, vad ville du? Nej, jag undrar bara var du tog vägen med de hela orten killarna. Ja, de, jag vet inte om de planerar något, men jag tror de sa att de skulle gå och göra någonting. Oh fan. Ja. Ja, men då kanske vi möter på dem senare. Ja. Peter, vet du. Peter Olaf. En nötskal. Så heter den också. Ja, precis samma som i verkligheten. Ost. Knäckebröd. Smör. Ost. Och sinap. Ah! Det ska vara. Don't take no offense, mamacita. I like a little chunk. I just want to take a bite out of you, baby, and dip your ass in peanut butter. For real, chica. Let's hang out, man. I'll bring the dipping sauce. Ursäkta. Svänga framför den.
Vad är det nu? Hallå där, Sven! Du, ja. Sven! Ja? Ladda ner Twitter. Ja, jag såg din bild. Ja. Ja, staten har för höga kostnader, eller vad fan stod det? Ja, det är helvete. Alltså, man har nog fan inte råd med att betala sin jävla tjänstebil. Ta mig fan, ska det finnas någon jävla utvärt på det? Utvärdering, alltså det är en jävla stadsdel alltså. Jag hatar den här jävla ut... Har du checkat in din check då, så du får pengar? Min jävla check, den kommer väl utcheckning när jag kommer in till gubben igen? Ja. Ja, den kommer ju inte sådär automatiskt, jag måste ju komma till hand då. Ja, när de stora pengarna kommer. För helvete! Vadå? Helvete. Thank you.
Ja, det är Sven. Ja, jag har bränsleproblem här. Ja, jag med. Jag ska åka tillbaka till firman då. Jag är på väg. Jag är redan här. Okej, jag åker till firman nu. Vi ses på firman. Ja. Heck. Oh my god. Nice. 2,5 vet du. Vad i helvete har du gjort här? Jag vet inte om du hörde på slutet av samtalet. Jo, du åkte åt helvete. Det var en bil som åkte förbi andra filen. Ja, och då åkte du ner här. Jag vill inte prata om det. Har du checkat ut? Bara? 1,8. Tydligen så är jag försenad på ställen. 2,5. Ja. Det är för det som du sa, 1,5. Jag fick 1,8. Ja, jag fick 2,5. Ja, ska vi gå och käka någonting? Ja, vi behöver handla också. Ja, vi drar och köper något gott. Okej. Okay. Och sen så ser vi om vi kan få någon kontakt med någon på torget om det finns någon där. Jag måste ha Twix. Sockerbrist. Vänta, ska vi ta en bild? Kan inte sno bilar. Den här blir bra. Här, men... Jaha! Okej. Inga problem! Men för fan! Det är en bränsle slut den här jäveln också med tanken. Men vad fan! Polisen går... Jag vet inte. Kör! Helvete vad du kör snabbt. Jag minns inte så här snabbt sen jag körde polisbil för länge sedan. Du krockade ju sönder hela skiten och så satt du och sa ostfilé eller vad du pratade om. Mitt i radio. När jag stod en halv meter från dig. Åh nej. Det står här. Fan. Åh nej. Tja. Hej. Tjena. Tjena. Vad händer här? Vi ska handla. Ska handla. Nej men. Jag hoppar ut här, jag vill inte vara. Den var fräsch. Varför är en BMW loggad där? Mitt fel. Jag såg fel. Mm.
jag ser fel på allt. Jag måste skaffa glasögon sen igen. Alltså, så har du fel till henne, blir han sur? Jag sa att det var en BMW logga på en Mercedes. Jag måste återskaffa mig glasögon. Jag har inte haft glasögon på 10 år. Ta knarkpiller så ser du bättre. Jag börjar se röd ut i ögonen. Nej, vet du vad? Du har du något kreditkort du behöver betala för det här? Fan, ska du röka inomhus? Fan skiter du i, va? Snickers. Och Twix. Jag köper fan hälsosam mat. Du köper fan godis på en tisdag. Fredag. Fredag? Det är bara måndag. Det är fredag idag. Jaha. Det visste inte jag. Ja, det är ju efter sig. Det är ju okej. För det är ändå 3 timmar kvar till lördag. Så då kan du ju ta ditt jävla lördagsgodis. Med cigaretter. Jag ska i alla fall äta och fixa goda mackor. Det, fan, klicka. Coca-Cola. Skinkmacka. Jag har ingen plats, fan. Jag kör vatten. Jag kör mer. Aj! Du stod i vägen. Jag skulle betala. Ja, men betalar man med att knuffa sin jävla vän, eller? Som röker inomhus. Ja, men jag behövde. Det var typ stressigen. För jag såg en, du vet. Stressigen. Han med Mercedesen. Han såg ju som en skum typ ut. Du vet. Såna här coola killar. Jag är ganska blyg från dem ibland, så jag är därför behövde stresssiken. Jävla! Försöker du nita den jävel? Han sitter ju för fan på telefon! Ja, men jag slog sundan. Fan, men han jag kan inte betala! Och han surfar på telefonen! Jävla! Jag kan inte handla mer, jag gjorde sundans... pengar maskiner, vad fan det är. Jag får ju sätta in pengar på mitt kort då. Det där var inte bra. Sven, vi måste dra. Vad är det nu? Jag råkar göra sönder glasrutan. Ja, men för fan. Nu kommer det vara larm. Nej. Ja, men för helvete. Åh nej, nu kommer fler. Tja! Vi behöver fly. Nej men shit. Jag råkar slå sönder rutan där du larmat. Var? Jag råkar slå sönder dörren. Kör! Okej. Det går inte, det är för lite pengar. Men in pengar, eller så du har inget kort nu. Måste åka till banken och beställa kort. Kom nu, hoppa in. Just jag kanske ska just gå tanka för det var ju slut. Nej, men vad fan? Måste åka till banken. Du måste ju ha ett kort du med. Jag har ett kort. Ja, jag spelar väl lite spel så länge. Oj.
spel. Vad är ditt favorit mobilspel? GTA. GTA vet du, GTA. Ta bort det här spelet, det var ju fast hemskt. Ja men för fan! Ja, men... jag satt i hals. Vad gör du för något? Jag har inga bandage kvar, ditt jävla ostbrån. Här har du. Fuck off, jävla äckel! Du är ju noll för fan. Va? Du är ju noll på skiten. Din ryggkänsla. Kan jag få assistans? Har du rena med mitt Ja. Helvete. Tog du bandaget nu? Ja. Så där, 500 spänn i cash. Underbart. Underbart. Har du ens körkorten? Nej. Inte jag heller. Nej, jag måste åka till polisen och hålla på med det. Jag har visst ett körkort. Men jag är efterlyst. Jag har ju visst ett körkort. Ja, vad roligt. Ditt förbannade jävla smör. Järn. Smör? Smörjärn. Fan vad dyr den här jävla bilen. Du vet att skatt... De har ju fan förhöjt fucking bränsleskatt. 100, 200 spänn för en 80%. 300 spänn för 90%. Och jag hade inga mer pengar nu, fan. Fulltankad, åh fan. Glöm inte bensinskaft. Det finns inte längre. Vad i helvete, spöke öppnar min dörr. Jag måste äta. Vad ska vi åka? Jag vet inte fan, gå träffa någon, prata med någon. Jag känner mig, vi måste göra något roligt. Gå till parkbänken. Jag sätter en marker på GPS:en. Okej. Okay. Sätt den. Det var fel. Ska se om jag kan. Vad fan var det någonstans? Det måste vara här, typ.
Helvete! Vad gör... Aj! Aj. Aj, jävlar. Sven, vad gör du? Aj, aj, aj. Sven! Ja. Ja, Sven, minns du det här stället? Exakt. Här blev vi ju en torgtypelit. Hela vägen till trappen nu. Ja. Sen är jag inte framåt där. Back. Akta satans gubbe nu bara. Åker förbi. Där. Nej. Vad fan är parkbänken? Vart fan är parkbänken? Det är väl en längre upp eller? Här borta är den! Minns du när vi satt här? Åh, helvete. Vilken jävla känsla. Jag ser varför det här är perfekta plats. Man ser allting här, men det är mycket mer vägar nu under alla här åren. Två år sedan. Fy fan. Två år sedan har det blivit så här mycket motorvägar och överallt. Det var man så fint. Man ser typ stora stadsdelen där. Ja, det var så jävla gult och lila det var på. Ja, men det var så här, det var ju man åker här förut. Ja, just det. Det medeltiden. Ja. Det var ju åker här förut. Det var ju inga massa vägar och skit. Åker? Åker. Jävla... Han har ju dött. Åke. Åh fan, just det. Den där jävla... Gamla fan som var. Han som vi mötte på begravning. Ja, Åke ja. Åke. Ja. Och sen han som var på begravning, han som blev begravd. Gustavo. Jag vet inte hur man sitter längre, jag föddes inte sittandes. Ska du inte ta ditt fina arsle och sätta dig och ta emot den här fina vackra solen som ger oss värme? Vackert. Ja, fruktansvärt vackert. Jag sitter på en stolpe för fan vad gott det rör den. Du sitter lite... Jag får sitta i stolpen. Du får sitta i soptunnan. Ja, jag luktar skit för fan. Luktar Olofs blöjor. Åh just ja, Olof. Man kan ju se hans typ gamla hus här någonstans på ja, andra sidan. Det var någonstans där han borta. Han satt just och spejade på oss. Ja, där någonstans. Där var det någonstans. Där! Någonstans där borta. Du vet, Sven. Ja. Sven Nilsson. Gamla vän, enda vän. Man kan aldrig förlita sig på någon annan än sig, sin vänskap. Eller hur? Ja, oh, precis. Fy
fan mycket cola. Det där var trist. Jävla corona. Corona? Ja fy fan, hon hostar ju rakt i ansiktet. Ja, det är gott. Blev jag smittad. Jag måste ju typ till doktorn, jag är död. Ja, jag måste köpa mer... Ska vi åka till affären eller? Ja, vi har redan varit vid affären, men då är det vi alltid när vi ska till affären, då lyckas vi göra någonting episkt som typ få nästan till polisen på oss. Ja, det är bra, vi åker till affären. Det blir typ nästan rånfärdigt om man går till affären, du och jag. Ska vi se om bilen är kvar. Jajamän. What the heck? Aj! Jag trillade. Alltid. Jag gillar inte det här stället, det är fullt med folk som brukar komma hit. Har du tid för oss? Nej, han sitter fortfarande med mobilfanskapet. Jävla äckel. Nej, jag har så mycket skada, jag måste köpa några whiskys. Whisky? Fan vad dyrt whisky var! Ja, jag vet. 50 spänn för ett par fula flaskor. En vodka kostar 400 spänn. Jag köper inte det. Det är för fan på radion som pratar. Din farsa. Nej, min farsa är död. Min dog nästan. På ett berg. Ja. Hoppas du får se han snart igen. Ja, det vet man aldrig. Jag önskar att jag kunde träffa min mars. Ja, din lilla syster har dött, fette. Va? Ja, din lilla syster har dött. Mannen. Ja, vad har hänt nu? Jag har inte ens fått något svar. Hon har aldrig ringt mig. Nej, hon dog på ett berg. Hon har fått så mycket jobb nu så hon hinner inte med. Men min bror, han är kvar. Helvete. Ja. Jävla prat på den fan, jävla... Fan vad ont i ryggen jag har! Ja, men jävla ont i ryggen! Jävla ont i ryggen har jag tiden! Förbannat jävla... Tilda har väl inte dött?
Jo, Tilda har dött redan. Kanske bara rest bort eller vadå dött? Jag vet det är inte. Dramatiskt. Jag kan aldrig lita på det, för du har alltid sagt att alla dör i din närhet. Leffe. Ja, när du är där uppe vid berget, alltså jag kan inte förlita mig på någon. Tror du tankar den här jävla bilen någon jävla gång? Ja. Och den är jag full tankar. Ja, jag tror det. Fan vad trist det här var. Kan vi dra till polisstation? Få ett svar med någon. Vi måste hitta mitt kreditkort. Ja, vi går och betalar för dem. Vi går och pressar ut dem. Jävlar. Helvete, den går! Du vet, du får mig att känna mig stressad som i helvete här. Jag måste ta en cig när vi är på. Ah, och så stressigen. Förbannat hur du kör. Du vet, parkera bara här. Mitt på vägen. Här, parkera här. Snyggt, va? Du vet, finns ett här borta, kom. Det är ju låst vi här vid huvudentrén. Han, var du går? Ja, om du inte vet så har jag smärta i ryggen om jag har sagt det tusen. Nej, just det, ja, du har smärta i röven. Så här borta brukar jag vanligtvis gå och titta. Nej, det är skift. Fan, ska du nu då? Du är inte skift. Jag ska ut till baksidan där jag alltid satt och rökt. Rökte när vi jobbade senast. Du vet, här så var jag, precis när du fick sparken, så var jag och feta munkätaren Olof här och satt och pratade. Jaha. Så här brukar jag ju kunna få svar. Bryr inte om. Det där är ingenting jag bryr om, okej? Okay? Nej. Här ska i alla fall finnas folk. Vi är låst. Jävlar. Ja. Oj! Vad gör du? Förlåt. Skit. Varför är det låst överallt? Det går inte att komma in till huvudentrén. Åh, jävlar. Jag kan inte... Vi har sån lösenord på den dörren så jag kan inte det. Jaha. Ja, Jag var och jobbade tidigare för 1,5 år sedan ungefär. Ja. Jag i alla fall. Han vet jag inte om han har jobbat. Men jag brukade vara här och röka, det därför jag är på den här baksidan. Okej. Om du inte... Om det är lugnt så här alltså. Ja. Ja. Jag tänker jag är fortfarande veteran i pilotet. Men nu så har jag blivit... Utestängd från det här stället. Jag med. Vem med? Jag med. Han har... Ja, men han kan ju inte glömma att få tillbaka sitt jobb alltså. Han har ju för fan försökt smita 190 gånger och snott 90 bilar och... Ja du, jag vet inte vad han har gjort mer. Han har...
Han har servat kriminella medan han var i tjänst på det här stället förr. Aha! Det är den jäveln. Det är gamla Sven, vet du. Ja. Nej, jag vet inte. Jag försöker ju ändå få nära kontakt. Jag kanske inte ska börja jobba här, men ändå ha nära kontakt med polisen. För vissa här kommer nog känna igen mig, eftersom jag var en gammal aspirant här. Och jag borde inte vara här egentligen. Men, ja. Ja, det bör att du... Nej, du skulle ju hämta ut någonting. Men jag skulle hämta något där ID-kort eller något. Kan man göra det fortfarande här eller? Här. Ja, det ska vara här. På framsidan. Kanske. Nej, det har inte jag sett. Nej. Ja, du kan testa. Ja, det är det framsidan. Jag kan. Du får gå här igenom. Jag kommer inte in där på framsidan. Nej, varför kommer du inte in på framsidan? För det är en jävla lösenord på den dörren och jag kan inte det. Ska vi se här nu då? Ska vi se om det finns något här? Nej, inte än. Konstigt. Hittar du något eller? Hittar vad? Så du... Ja. Men det fanns inget. Ja, det blir skitbra säkert. Ja, du får... Du ligger inne med. Vadå? Kom. Varför inte? Vad tänkte du säga? Nej, det var inget. Nej. Är du själv här fortfarande? Och frågan var, har du inte fått den här koden till dörren? Vad sa du? Har du inte fått din kod till dörren? Jo, men jag glömde. Jaha, redan. Ja, men jag har inte den... Jag fick den en gång och sen så skrev jag ner den, men jag har tappat bort det. Jag har aldrig öppnat den dörren. Mm-hmm. Jag vet inte ifall den köden jag fick är rätt ens. Nej. Ja. Vad tog Peter för egen nu? Jag vet inte. Nej, man fick ingen ID-kort här längre. Nej, vad försökte han hitta? Ja, han gick inte heller. Och han har inte ens kod till dörren. Även jag skulle ju förutskaffat mig en kod. Du vet, när man... Du vet, när man ändå är utanför sitt skift så vet man vart man ska. Om jag säger det i ordspråk. Exakt. Och nu så är jag utanför skift för all framtid på det här stället. Jag sa det. Ja, men vi är tidigare veteraner på det här stället ändå. Vi har ändå varit och haft så här ID-kort för att komma in på de här jävla nyckellåsarna. Ja, jo. Så tekniskt sett så har vi fortfarande det i händerna, det gamla forntida jävla skiten alltså. Aj! Vad gör du för något? Har du ryck? Jag har ju ont i ryggen! Ja, men har du ryck i benen? Kan du ta mig till sjukhuset? Ja, det kan jag göra. Alltså, vi måste skaffa en egen bil här. Det är inte så bra att hålla på med. Jag vet... Fan, jag ville göra det här stuntet som jag gjorde när jag jobbade på polisen som jag lärt mig. Du vet att jag var i bättre polishögskola i USA? Ja. Därför jag var därför jag hade en sån där amerikansk poliskeps och en amerikansk polis väska. Men sen så visade det sig att dina polisintyg du får på andra länder inte är tillåtna i svenska statsland. Mm-hmm. Så det där inkommissara aflyet, det funkade inte här. Det var totalt jävla meningslöst. Så jag gjorde allt det där jobbet bara för att vara polis, en normal jävla unit i USA. Så måste du köra så jävla kraftfullt, du är stressad. Jajamän! Fan, du har inte spelat det på helvete.
Varför ser det här ut som ett jävla ålderdomshem? Vad fan är chefen? Varför är en ambulans mitt i vägen? Det går inte. Helvete. Nej. Oj. Nej. Helvete. Skulle ha död. Aj. Hjälp. Shit. Shit. Men gå ut. Gå ut. Gå bara ut. Nej men vad? Nu öppnade jag baksätet. Vad fan håller ni på? Helvete. Ja, du, ni får ha det så bra om vad ni nu ska göra. Detsamma, detsamma. Ja, hej. Alltså, du. Ja.
du? Ja. Fy fan. Han pajar min däck. Här. Ja, och sen så snor du en ny bil. Alltså... Vad är det jag missar? Den där bilen riskerade oss. Bara för att... Det var tekniskt sett jag som började gå in dit först. Det kan jag ta. Jag kan ta skiten att jag gick till bilen först, okej? Okay? Ja. Men... Från alla jävla håll så väljer du på något vänster att hoppa in i förarbilen. Förbannade jävla yckelrödhåriga jävel. Du vet att vi har varit vänner ett bra tag nu och det här, jag förstår. Jag gör alltid det bästa att konfrontera så att vi kommer ur situationen. Och det gjorde jag nyss med den där polismannen. Ja. Det var så ful historia, men den jävla fanskapet kom ju på. Han gick ändå på det. Han sa bara, ha en bra dag. Ja. Ja, smakar mackan gott. Ja, en grillad ostmack. Ja, jag är inte hungrig för jag... Ostar för fan? Jag checkade i... Nej, fy fan. Ska vi snor den här bilen igen, eller? Jag tog den från en gammal gubbjävel. Dra till torget. Nej, förresten. Jag måste jobba. Och till jobbet. Jag måste till arbetsförmedlingen först, för jag tror jag har förlorat eftersom jag checkade in mig i sjukhus. Och så måste du åka upp. Alltså den här jävla polisen kommer stoppa oss 25:e gången idag. Jag försökte få ut oss från en knippa och du fortsätter köra vårdslöshet i trafik. Jävla fanskap. Nu är det vårdslöshet i trafik, fattar du väl? Ja, men det spelar ju ingen roll om jag tar något körkort. Jag har ett, så då ska jag köra bilen. Ja, men du måste hacka den då. Jag köper min egna bil. Mitt hjärta är gjort utav guld och jag snor aldrig. Så alltså, den här jävla... Min jävla gåstil försvinner ju hela tiden, alltså. Det är så sjukt. Det är som att du har skitit ner dig. Nej, jag har alltid gått så här. Det är så här jag går. Det kallas walk style. Walk styler, vad heter det? Model walker. Nej, vad heter det? Du vet när man... du vet när man är på så här... Du vet en så här gång. Ett rakt jävla gångrör. Mm. Och sen är det folk publik runt. Det är som Melodifestivalens scen, en så här rak scen. Fashion show. Man går fram, visar röven och sen går man tillbaka. Och så ska du dricka ditt äckliga jävla såpavatten. Jag tror mitt mensik. Mensik? Titta på dörren. Blod. Ser inget blod. Fan. Wow. Whoa,
Det är inte 6% rast. Ja. Vi jobbar nu. Ja, där var rutt. Kör inte så här snabbt. Nej! Nej! Så jävla... Det här? Du kör ju så vårdslöshet i trafik. Vi skulle ju vara normala jävla medborgare, ditt jävla fan. Jag ska gasa. Ja, men för fan! Yeah, that was me. What, are you shitting me? Hey, Mike, what's up? I know, man, that was his name. What's the name of him? What? Who gave you my number? I don't know what you're talking about. Thank you.
Hoppsi! Ari, Sven. Jag håller på att tweeta här och du stör mig mitt i skiten. Tweetar du? Du jobbar väl inte? Jo, jag jobbar. Jag tweetar mitt på mitt skift. Ja, men för fan. Vad vill du nu? Jag undrar bara vad du gör för någonting. Jag gör väl som du håller på med, va? Ja, men det är så jävla tyst och tråkigt. Vi möts snart. Jag ska bara tweeta här, ta typ två till så kommer jag till där vi checkar ut. Så okay. Vänta där så länge du kan. Ja, jag jobbar fortfarande. Ja, men gör ditt sista så möts vi där. Vad fan, du stör mig. Tweeta någonting. Var uppe vid Twitter och titta. Ja. Nej. Nej. Shit. Skitsamma. Åh, gud. Åh, skit. Jag måste dricka någon jävligt. Thank you.
Jävla löpskägg. Lötskägg? Löpskägg. Jaha, vad är det nu då? Jag har insett en sak. Vadå? Jag laddade ner Flappy Birds på telefon. Flappy Birds? Ja. Ja. Finns det spel där? Det är ett spel. Det finns ett spel. Fan, på arbetstid. Jag spelar. Okej. Okay. Flappy Birds. Ja, men vad är fucking i min bil? Åh, jag orkar inte. Vad gör du? Helvete. Vilken jävla liten bil. Ja, jag vet jag med, men... Förbannade jävla skit. Vi vill ha ett nytt jobb, men vi får inte. Ja, vi får inte. Nu ska vi handla. Slut på mat och dricka. Ja, vi gör! Ja, sånt är livet. Jag vill inte jobba som en äcklig sopgubbe. Jag ska fan titta på Twitter om någon kan se efter. Jag vet ett annat jobb, man kan sno inbrott. Det låter så jävla roligt. Ja, då måste man ha en dyrk också. Lyssna, jag tittar på Twitter om någon Ovestad här har något jobb frivilligt till oss. Ja. Hashtag Sven Nilsson. Right on. You're telling me. Ass the head. Polisen! Vad i helvete! Fan! Korrupt.
fin. Fina dörrar. Fan vad du skriver. Så ni har köpt alla rostade grillade mackorna. Oj, nej, nu blir det en kall alltså. Kall bira. Ja. Jag har inte tagit en viske då. Jag har fan jobbat 2 gånger. Jag har jobbat i fem minuter. Ska du ha en öl bara för att du jobbat i 5 minuter? Ja, vi går till parkbänken. För helvete. Ja, precis. Han vinkar på huvudet bara för att det låter för jävligt dumt. Jag gillar att jag köper en kallen precis när jag blev erbjuden att komma tillbaka till polisen. Vad i helvete. Jag går ut. Vänta, jag måste köpa cig. Köpa cig. Träffar knarklangare då eller? Åh nej, ska jag har ingen aning, men de lät jävligt trevliga. De erbjuder ingenting, men de sa typ så här: ja, men tjena lilla pojken, hur står det till idag? Som... Att jag var ensam typ. De tog lite så här en så här erfaren blick på mig.
Jag är som jag säger i retrosvensk, jag tar för givet när jag ser folk på det sättet. Ja. Jag såg dem som sköna killar. Ja. Inget annat. Jag har ingen information inne. Ska du äta den gamla hamburgaren som du gjorde förra gången? Fy fan, den är ju där uppe på... Ingen som jobbar här, vänta. Det ligger ju två hamburgare, en uppe på och en under. Fy fan, vad skitig bänk! Skitäcklig! Den där hamburgaren ser inte så fräsch ut längre, ut som om den har möglat eller vad fan det ser ut som. Är det du som säljer skiten? Nej. Nej. Kan jag få den blomman där? Får du ta och fixa själv? Jävlar! Jävlar, den spräcktes handbörjan. Vad är det här nere? Är det din... är det ditt första hem du hade eller? Vad är det här för ställe? Kan man köpa en Sprite här? Eller sprunk, eller vad fan är det? Inte ett jävla skit kan man köpa här. Skit! Och jävlar! Helvete. Hoppsan. Det var inte jag. Det var inte jag. Nej, jag drar. Vad är det här för garage? Nej, kan man gå upp också? Nice. Nej, här ska vi inte gå. Här ska vi inte gå. Är du på väg nu, Peter? Förbannat. Oj. Fan, vad du röker, kedjeröker mindre än vad min mamma byter kalsonger, för fan. Du vet att jag får stress när jag är nere i okända ställen. Nu hör jag att toettan flygs. Nej. Men vi ser den. Ja. Oh. Synd att jag inte hade mina såna här kikare nu. Ja, man är ju fan sugen på polisen, inte du är. Jo, det är fan roligt ju. Ja. Och så smörja lite för palsnack. Smöra lite. Ge honom lite fireworks. Och jävlar, nej, fuck. Akta, spring. Och du står bara rökare. Kedjeröken. Jag har faktiskt också ett liv framför mitt inre. Nu är det någon jävla fartbor här, vänta. Helvete. Du, det är Amir. Jag har bytt kläder bara för jag är efterlyst. Men i alla fall. Vad fan? Vill du hjälpa mig med en sak? Va? Vill du hjälpa oss med en sak? Mig och min vän? Ja, visst. Det är båda. Ni måste ha utkik. Okej. Kolla.
Vi ska ju ha min vän ska till julbutiken. Ni ska vara i en annan bil, lite längre ifrån. Så fort ni ser poliser, ni hoppar in i bilen. Alltså, så fort ni ser poliser, ni åker därifrån. Ni ska inte ha något olagligt på er, ni ska åka därifrån. Han kommer stanna, gripa er. Och boss, alltså, kör och spela ifrån så långt som möjligt. Okay. Och när ni kommer inte undan, jag lovar, jag ger er faktiskt 8000 var, alltså. Jävlar! Okej. Okay. Jag ger er 5000 var, alltså. Okej. Jag vet inte vad jag snäller, 6000 var, 6000 var. 6000 var och två golfklubbar var. Ja, det är mycket pengar ändå, jag tycker mycket pengar. Väldigt mycket pengar. Ja, det är en mycket... Okej, okay. Ja, vi kör, vi tar den bilen där uppe, så är vi bra. 6 och 5. Ah, ja. Mm. 6500. Kom in i radio 36. Vi har ingen radio. Nej. Du har väl en radio? Nej, inte längre. Polisen tog den. Vad fan fick jag en radio? Så har du radio eller telefon? Jag har telefon men ingen radio. Okej, ta min då. Jag får gå och lösa något annat. Ja, vi får se om det fungerar. Ja, ja det borde fungera. Ja. Vilket nummer sa du? 36. Jag löste två målvakter. Okej, ja. 36. Ja, ja. Ja, vi ser hur det går. Ja. Okej. Gå ta en bil, gå och vänta vid bilbutiken. Snå en bil, åk dit så länge. Vad gör du nu, Peter? Vad gör du? Vad var det för kommando? 36. Ge radion till Hammerad. Löst, löst. Vad sa du? Ja. 36. Ja. Jag är på 36. 5. 30. Vilken minut är det vid Burger Shop? Vilken minut är man en minut? Jävla skinn då. Jag väntar tabba också, va? Ja, men jag och Kiko, jag går också. Vi kan inte söka efter en nyckel och köra. Jaha, kan du inte... Varför ni? Men jag vet inte. Men varför... Hur fan. Öppnar radion då? Åh, jävlar! Den är ju på, jag hör allting de säger, de där grabbarna. Alltså, vi är ett kör där, jag är ju efterlyst av polisen och allt möjligt skit. Jag vill inte vara en del av det här, jag ville vara laglig. Varför fick jag finger? Jävlar, där kom polis. Jävlar, där åkte polisen förbi. Du kör på kvinnan, vad i helvete? Vad skulle vi vara? Vill du höra oss i radion? Ja. Vi är här. De andra på killarna är i radion. Vi borde höras. De ska inte spandera på dem, vi behöver cash. Nej, de ska inte göra så, de ska bara vara målvakter. Jag ser till att inget händer. Ja, okej. Om något händer, backar de upp oss. Oj. Helvete. Det här är gamla. Helvete. Sven, du kör mot rutt! Ja, men skit i oj! Jag vet inte som jag startar den jävla raden. Vilken muskel! Allt. Helvete. Polisen rör framför, såg nästan allting. Ja, de sket allt. Gå inte dit och jobba. Det känns inte bra det. Nej, jag vet. Det känns inte bra, Sven. Jag vet att du inte bryr dig så mycket om det här. Fuck. Ska vi gå till ålderdomshemmet? Fan vad jag älskar det här. Jag har ju ingen bränsle snart.
Men för helvete. Alltså allt går åt helvete. Ja, allt. Allt. Jag vet inte, jag är inte där än. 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 Hör du mig i radion? Nej, jag vet inte. Fan, vilken snygg parkering. Varför ska vi köpa en bil nu i ett mission? Det är ju slut den här. Ja. Jag åker till bilbutiken då. Kör grejen nu. Jag vet inte hur man använder den där jävla radion. Inte jag heller. Vi kan göra det till vän då. Kolla, det tar ligger. Okej, vet du vad ni gör? Åk bara till bilbutiken. Häng efter, häng med mig. Ja, den här är slut på bränsle, den jävla bilen. Ja, jag får snå en annan. Ja. Direkt till bilbutiken efter. Ja, de kommer. Jesus! Vi får så fort ni ser snuten närma sig. Ni kickar därifrån, ja du får skråna. Vad tog han vägen? Vad fan är det som händer? Jag vet inte. Jag blir stressad bara. Jag vet inte ens var han tog vägen. Jag vill vara polis. Ja, jag vet inte vara tjuv heller egentligen. Vi får försöka komma in i rycket där. Fy fan, vi går ur den här radion. Hur gör det? Den jävla idioten tog en bild här. Nej men. Den här idioten tog bild på mig. What the heck? Nej, jag hoppar ur den här radion nu, för fan. Och nej, kommer helikopter. Fuck. Peter! Polisen är där! Kör! Helvete! Jag spelar Flatbird så länge. Var inte efter oss. Var inte efter oss. Fan, jag måste titta Twitter. Åh, fy fan, jag stressar. Åh, fy fan. Hjärtat slår. Vad fan gör du? Det ligger en röten bil här uppe. Är det här bättre än den vanliga, rakna ut bara? Kan man alltså vänta, du vet, under trappan där med en polisbil? Sant, sant. Det är det vi är på motorcyklarna, kommer försöka tejsa oss av dem. Var jävligt försiktig. Ska vi hämta bil bara? Det är Diggo, du kommer inte komma hit. Jag kommer inte. Sant, vi ska bara dra ändå. Kan de komma eller vad fan är grejen, mannen? Jag hoppar ur radion nu. Det var inte det här jobbet jag bad om. 6000, det skulle vara nice att ha, men jag vill inte göra något brottsligt. Nej, det är inte jag heller. Jag hoppar ur radion nu. Jag hoppar ur den för länge sedan.
Det är Amir igen. Han vill att du skickar numret. Jag mår inte bra utav det här, jag vet inte. Jag känner mig inte bra med såna här coola killar. Jag vet vem ni är. Ja, han Amir. Jag måste Jag mår inte bra. Ja, vad skickar jag det numret då? Alla kommer ju ringa mig om jag ligger här. Jag vill inte se någon första leveln på Flappy. Fan. Nej, åk till... måste skriva med vad vi ska träffas, för jag vill inte lägga dig här, helvete. Säg bara postnumret var vi ska träffas. Ja, här då. Jag tror man redan hittat oss. Vilken då? Jag skriver postnumret. Jag måste... Röka. Helvete. Louis-Vuitton-bälte, den spänner faktiskt hårt. Skinkorna spänns hårt som fan alltså. Jag måste röka. Fan. Nej! Vi möter upp dem, vi måste ha de där pengarna. 36 var det. Han kommer nu, vet du, mannen. Ja, jag har sett dem här inne. Såg du tweeten? Ja, jag såg. Fan, kedjeröker för fan. Men jag är stressad. Jag stressar mig för mycket, Sven. Det här är läskigt. Jag vill inte vara brottslig. Jag vill jobba med polis. Jag vill vara en hjälte. Varför är din... Du har jävla Gucci-flaska. Vad fan är det? Äter macka med cigg i käften. Fy fan. Fan vad mycket nikotin jag fick göra. Vem är nikotin? Kommer han hit eller? Åh nej. Helvete, är det där? Jag har ingen aning. Han har en jävla fin Chevrolet alltså. Det är inte han, fan. Men vem är det där då? Det är inte... Ja, men vad fan. Jo, det är det säkert. Det här känns inte bra. Nej. Fan. Tja! Tjena! Tjena! Varför håller du upp händerna? Är det fågel eller vadå? Är det Morse code? Du gör någonting speciellt, någonting hemligt. Är det någon som gillar kod eller något? Är det? Nej, vi hör inte dig tyvärr. Nej, jag hör inte. Är det någon, har du lite kramp i rösten? Halsen kanske. Ja, kramp i halsen. Du kanske har kramp i halsen. Svett. Försöker du göra bättre, du vet, när man är blind eller döv. Så här handtecken, teckenspråk. Hallå. Ja, tja. Hej, teckenspråk, du vet, det är bra. Hör du mig? Ja, nu hör jag dig. Vilket fint teckenspråk du gjorde.
Hör du mig nu? Ja, vi hör dig, men hör du, vi har ju... fan. Hör du mig bra? Ja, vi hör dig bra. Vi hör dig superbra. Vad fan, vad hade du svalt i? Svalt en vindruva. Men... Okej, ni vill tjäna pengar. Ja. Ja. Ja, vad... Ni tjäna pengar på då? Jag vet inte. Var det något bra? Sälja något eller något annat. Måste det vara lagligt eller? Nej. Vad fan säger du? Nej, det behöver inte vara något lagligt. Det ska vara något nice. Så länge jag får en jävla slant så blir jag glad. Ja. Så länge inte jag gör något brottsligt så är det. Jag ska se om jag kan lösa något. Vänta en sekund där. Stanna. Ja. Ja. Okej. Okay. Helvete. Fan. Ringa kontakterna. Fan vad du röker. Fan vad du röker. Du, jag har två grabbar här som vi kanske kan hjälpa. Helvete. Till 8254, det ligger typ i rutan. Oopsie. Där, nu har vi startat någonting som känns som en evighet. Vi inte kommer kunna lösa sig upp här. Det kommer skita sig rejält kan jag lova. Alltså, för du... anlitar en bra knappar och du vet inte. Alltså jag du röker så mycket så jag är lika snabbt som nu jag byter kalsonger för fan. Och jag byter inte ens kalsongerna. Jag kan slita av mig då. Alltså, det går. Jag måste ta en kall. Det går inte det. Men för fan. Hej. Ja, tja. Ja. Tjena. Ge mig en cigarett. Tack. Ja. Jag har precis suttit inne i fängelset så de har tagit mitt... Helvete! Varför då? De tog min cig. Sicken? Ja, jag menar. Kan jag få tända då? Varför du gav mig i den skiten? Ja, det gav fel. Ja, jag ger det här. Ja. Ja, nu har jag inte vad, jag har ju lite jobb då, för er. Okej. Ja. Måste handla en grej så. Det kan förekomma olämpliga saker. Men ja, så länge inte vi syns, vi måste fixa någon mask så inte min identitet försvörs. Så jag vill inte vara, jag vill inte göra något brottsligt heller, men jag kan vara typ någon getaway eller något. Ska, nej men kolla. Grav. Ja. Det är små saker. Men också på den här jävla radion. Det är små saker vi snackar om. Okay. Vi har lite saker vi behöver. Just nu håller vi på att odla lite. Oh, fy fan. Vi behöver plocka lite. Vi behöver någon som plockar åt oss. Vad ni behöver göra då är att plocka för oss så får ni pengar. Fy fan. Plocka hela dagar. Tjäna pengar. Fy fan. Du kräks snart. Vad känns som du? Jag vet inte, vad händer nu? Vad händer nu, Peter? Vänta, jag måste bara... Man... Jag vill... Din pool ringer nu så... Då dör ni. Han ringer ingen snut nu, kan jag lova. Jag vill bara råna ett hus. Det blir kul. Du! Lägg ner mobilen. Du tittade till, det var inte att du skrev till honom. Nej, det var bara, jag fick en mess. Ja, men jag kan jobba. Jag vill jobba för er. Jag jobbar. Ja, det ni ska plocka är... ja, ni förstår. Knark. Koraller, såklart. Nej. Koraller. Ja. Ja. Vad fan ska vi dyka i vattnet? Ja. Vad ni har pratat om? Knark pratar om. Nej, koraller. Vattnet. Om ni kollar på GPSen ser ni lite dykzoner.
Det jag vill att ni gör är att ni ska åka och dyka över de här zonen. Plocka koraller till oss. Ni... Jag är lite vattenrädd. Ja, jag kan ju inte simma. Ja, då kan ni plocka gräs istället om ni vill. Ja. Det är kul. Han håller på med husrån. Jag gillar husrån. Det är kul. Husrån har hört mycket, ja. Ja. Är det någonting som standard för er? Kom an. Nu försöker jag sitta här. Det går inte så bra. Vänta. Nej, men det kan förekomma att jag gör husrån då, lite då. Absolut. Ja. Rätt ofta faktiskt. Vad fan? Nej, skitsamma. Nej, men det händer. Ja, vilket? Vill ni göra det eller vad? Husrån är jag med på. Jag kan göra det en gång och se hur det hanteras. Lätt. Ja, men fan, vet du, jag om var kriminell. Det är kul och det är lätt. Okej, så här är det. Jag flyttade härifrån för ett tag sedan. Jag var här tidigare, jobbade inom polisen, men det är ingenting som... Det där, så jag ville testa. Du fick sparken. Ja, för du samarbetade med kriminella, gav vapen och så tjänster, fordon och allting annat. Jag bland annat, jag blev utdelad ett jobb inom en smal verksamhet ute vid Sandy. Som innebär att det var typ ett knarklab. Jag hållde på att göra meth. Så jag någonstans? Minns jag inte. Ute vid Grisgården. Vad fan heter det? Martin. Gården. En gård lanserad med Martin. Jag har ingen aning exakt vart det ligger, men det är i alla fall ett litet mansion ute bland vid motorvägen typ. Ute vid väst i alla fall. Det vet jag inte där ligger. Ja, okej. Okay. Mm. Så då hanterade jag mest, medan de andra hanterade business. Jag förstår. Så jag har nu i bakgrund någonting kriminellt, men jag väljer ju vanligtvis det bästa, goda ting som jag kan. Fan vad stressad, oj. Alltså, jag märker att ni inte är så vana vid detta. Nej, inte jättevana. Nej. Det kan ju förstöra lite på oss. Ge mig tändaren, jag har inga tändare kvar. Jag går den tänder. Jag får köpa en ny. Jag får köpa en ny. Ja, men jag kan förmedla om att vi kan vara med i en husrån. Ett inbrott. Husrån kan jag vara. Det är nice. Men jag vill skydda min identitet, för jag vill testa, jag vill ju göra goda saker, ting och liksom. Okej. Okay. Hur strån är det? Det är bra. Då får du ta köra bilen. Ah, ja, det är det. Eller vänta. Hallå? Ja, vi stabbs inte. Ja, vi kommer åka dit nu. Ja. Helvete. Ja, okej, grabbar, hoppa ur den där bilen och följa efter mig. Ja, okej. Ska vi möta upp några personer nu? Ja, visst.
Men jag hoppas att ni är redo för detta nu då. Jag har fina bandage redo för allt som kan tänkas hända. Men vad de här grabbarna än säger nu, ni jobbar för mig, inte för dem, okej? Okay? Okay. Ni får vara tydliga med det när ni pratar med dem, för de jag vet nu, de har en liten position där jag jobbar inte för dem, men jag är inte liksom högst upp om ni fattar. Okay. Direkt, men jag vill att ni ska klara er att ni jobbar för mig och inte för dem, för de kommer ju tro att jag försöker liksom hjälpa dem nu. Men ja. Vi kan hjälpa dem tillsammans. Men ja. Jag ger er pengarna, ni lyssnar på mig liksom. Det är så det är min deal. Men fucka inte upp detta nu då. Nej, såklart som inte kommer göra. Glömde jag kanske säga rätt också nu. Nu kan du inte backa. Ni kan inte backa nu. Nej, ni har gått med på det. Tyvärr. Nej, ni har gjort ett val nu för livet. Detta är vad ni jobbar med livet ut. Förstår ni? Nej. Du Peter. Var det han? Ja, det är han. Nej, men det är vapen vi snackar om. Vapen? Det är vapen inblandat, så att ni backar inte ut nu, jag menar, då skadas ni. Vi sa något enkelt och simpelt från början, ja. Vad händer? Nu är ni med oss. Okay. Sven? Ja. Nice, varför är du så jävla inne i det här? Det är ju nice. Ja, jag vet att du är kriminell i hjärnan, men fan, kommer du här till? Ja, jag är med. Det var det för länge sedan. Jag drar alltid in dig i någonting, Peter. Jävla rena då, vad fan. Varför är det djur på gatan? Jag har inte hört, de håller på att spärra av E6an för en massa djur och grejer. Fan. Nej, jag har inte hört dem. Det är det det handlar om. Men så är det. Ni får få lite olika jobb. Allting ska ni inte erbjuda nu. Som sagt, ni ska inte säga allt detta till dem vi snackar med nu. Utan när ni jobbar med mig. Ja. Då kan det vara vad fan som helst. Att ni blockar weed. Att ni behöver skada någon. Ni behöver få någon att ge tillbaka pengar som de är skyldiga mig. Eller vad fan som helst, ni förstår. Och när ni jobbar för grabbarna vi kommer möta nu, då kommer det antagligen vara simpla jobb. Då är det nog antagligen bara husrån eller sånt där. Så ni har dragit på er ett heltidsjobb nu, grabbar. Hur känns det? Ja, för mig är det nice. Inga kommer gå in, men backar man så blod istället. Ja. Förstår. Jag tycker inte din vän har klargjort att han förstår. Du hör det från din vän där. Peter Olof, jag har ingen aning vad han pratar om. Se inte så jävla blek ut och prata nu. Ja, jag är med så länge Sven är på min sida. Jag är på hugget, det är kul. Jag vet, ja. Jag ser en till sista sak också. Om någon av er dör så... det är ingen anledning att backa ur. Nej. Det är bara så. Om någon av er bryter mot reglerna, då är det det som kommer behöva liksom tas. Låt oss säga nu att någon av er skadas. Då ska ni inte vända er mot oss, utan ni ska förstå händelsen och respektera det. Fan gött. Ja. Ja. Fan är de? Och det är grabbarna. Kanske sviker dig då. Jävlar.
Den ska ringa dem. Nu händer det grejer. Ja, jag kommer nu med de grabbarna. Ja, vi kommer där. Men du, Sven, jag känner igen den här vägen. Jag vet inte, ska klara detta nu. De är med heltid. Jobbar för mig nu. Men det kan hjälpa er, för att jag kan liksom få dem att hjälpa er med att plocka weed. Ja, men jag vill bara så inte, kan du säga det till Slice att de jobbar inte för er utan de jobbar för mig, men jag kan liksom få dem att jobba för er, fattar du? Ja, men du vet annars. Ja, det här... Bra. Du, en sista sak, om de gör något så skjuter bara. Ja, tack. Det var inte som en feg fågel uppe heller. Ja, apropå fågel, det var en fågel som landade precis där. Ja. Men är det du, grabbar? Ja, jag är redo. Maja, my lord. Ja, det här stället. Maja, nej, inte det här stället. Det här stället, ja. Oj. Sitter bilen. Ja. Rör ni så ni har ögonen brant på er nu. Ge mig era telefoner också. Ja. Ja. Kan vi komma ut då eller? Kom ut, droppa med telefonen på marken, sen går ni in igen. Ta det mig, nu. Har du droppat telefonen? Ja. Ligger där. Den är min, jag har lagt där. Ja. Sven, jag är rädd. Kom igen, hopp in nu. Försöka mig om du vill, jag har droppat. Din telefon. Ja, den var den droppade den du tog upp. Jag hör knappt någonting. Grabbar, jag... Regnar så jävla mycket. Hör knappt en. Sven, är det här verkligen en bra idé? Och vi har gått in i. Du är så jävla självsäker, men var inte du. Du vet inte vad de Det spöregnar! Man hör knappt dem! Det här känns... Känns inte bra eller? Har du min tändare? Nej, jag har ingenting. Han snodde min tändare. Han gav ju tillbaka dig den! Nej, hur den? Vad händer? Ja? Det verkar som att de dissade eller någonting. De omredigerade lite. Och vi går in och snackar regna. Ja, vi går in istället. Eller vi kan bara ställa oss här också om det regnas. De såg er som hot. De kommer. De kommer. Jag har aldrig bärt ett jävla vapen någonsin. Bara vänta här. Vad vet ni om de andra gängen i staden? Vi vet inte så jättemycket. Låt mig klargöra, detta är inte ett gäng. Okay, det här är ett nätverk. Men så ni vet det. Vi är inte något jävla gäng eller något sådär liksom. Nej. Men
Men det håller på att bli en konflikt med ett gäng. Det är just därför jag vill ha fler män vid min sida. Så om någonting händer så kommer ni kanske behöva hjälpa till att kriga. Ja, inga problem. Fan vad du är glad då. Jag vet vad jag gillar i energi. Du är den som kommer bli min favorit, tror jag. Du tvekar för mycket, känner jag. Du får läxa upp din vän här, känner jag. Jag tvekar inte alls. Nu kommer de. Nice. Stanna här så möter jag dem. Jävlar. Åh, helvete. Är du hypad? Jävla många de var. What the heck? Sven, jag ville bara ha... Jag ville bara ha 6000 spänn i... Shit. Säger det där i kryphål. Jävla. Ja. Det här är mina vänner. Ja. Hej. Ja. Ingen namn nämns, men de här kommer ni få se när ni jobbar ibland. Ja. Ibland så kommer ni jobba det jag vill att ni ska jobba med, ibland så kommer ni få jobba det ni de vill att ni ska jobba med. Ja. Men som allt annat här i livet så finns det regler. Och jag tänker att han där kan förklara det för er, vad som händer om man inte lider oss. Okej. Ja. Vi regel 1. Inga namn. Nej. Oavsett om du utforskar var den är. Det kan vara mina grejer. Det kan vara hans grejer. Eller det kan vara hans ekonomi. Yep. Inga namn nämns. Ingenting. Nej. Det är något problem. Det kommer till oss som vannar. Du går inte att lösa dina problem. Dina problem är våra problem. Har ni krig med någon, har ni konflikt med någon annan i stan, ni kommer till oss, vi löser det därifrån. Ni startar inte under det konflikten, ni använder inte oss som skydd. Nej. Vi skyddar marknaden, för ni är våra marknader där vi kommer hem. Jajamän. Märker jag att något saknas, jag kommer komma efter det. Märker jag att ni försöker ducka mig, hänga med någon annan, jag kommer komma efter det och dem. Det går inte att gömma sig ifrån mig, eller någon av oss. Kom hit där. Och ja, jag vill inte se något svikande, något gå bakom någons rygg. Inget kontakt med snuten eller några andra förutom oss. Om någon frågar, ni gör ingenting, ni bäcknar inte. Ni är bara vanliga civilpersoner, okej? Okay? Jajamän. Ni gör ingenting. Ja. Ja. Några frågor? Inga frågor. Nej. Och vet du vad som händer om man sviker mig? Inte 100%. Jag blir arg. Typ vad fucking händer nu? Tror ni ska köra om oss, va? Nej, vi är med. Ni ska köra, tror du att ni ska få bomba oss? Ha? Nej, vad händer, va? Jag skojar, man. Lugna er. Men det är så jag kommer göra med, liksom. Jag kommer ta er till en sjö, jag kommer få ut er i huvudet, sen kutta upp era kroppar och dumpa er i havet. Ja, jag matar lite fiskar. Ja. Men... Ja, men då kan jag börja sätta dem på jobb då. Tack för att ni kom. Yes. Hör av dig om du behöver något mer, Ghost. Ja. Ja. Är ni inne? Du är stämplade. Ja. Jag tänker att jag ska svetsa in symbol på era armar. Ja. Det kommer stå O. O-block. Upp med armbristen. Nu är det din tur. Det här kommer göra lite extra ont. Och bara lite till, jag måste snygga till O-et här. Jävlar! Jag stämplar in O-block på dem, Helvete!
Jag har fortfarande en tändare. Oblack for life. Men ja. Vad är första jobbet så? Ja. Ni ska snacka med några. Åh, helvete. Snacka med några, okej. Okay. Ja. Hallå du grabbar, i tjottas vakna eller? Alltså de här är grymma på RP, vet du. Helvete. Sjukt. Hallå, är tjottas vakna? Jag känner tjottas. Jag känner av... Det var Jonas en som jag känner som de här tjottas för. Ja. Han lekte jävligt mycket ryss, men han var typ också orten. Helvete. Ja. Leffe var med i tjottas. Och MC. Ja. Och sen för han inte sig dit också. Ja. Som sagt. Helvete. Ja. Ja, perfekt. Jag lämnar rad en stund nu, grabbar. Jag kommer snart. Okej. Ja. Ja. Hoppa in i bilen. Ja. Bränslet är typ slut. Nej. Nej, inte nu. Är det här startpunkten? Är det här typ hela maffian? Borderships. Inga dumma frågor, tack. Okay. Jag drömmer, men nej, det här är inte. Det här var bara ställa igång ut. Det kanske inte de var så välkomna, de där grabbarna. Jag tänkte inte att de skulle vara så... så aggressiva. Tack men... på det här stället. Jag hatar det här stället. De var rätt aggressiva. Men jag tror ni förstod konceptet i alla fall, vad jag försökte komma fram till. Oh, ja. De kanske inte var världens bästa på att förklara det snällt, men... det är bra att de är ärliga i alla fall. De ska ju skjuta skallen av oss. Varför är du så jävla glad för? Ja, jag är glad. Jag är alltid glad. Vad säger van? Ja, alltså ni är inget var ledsna för, man. Ni tjänar pengar och grejer, det är väl inget dåligt, eller? Nej, exakt inte. Det är inget fel med det. Hur mycket pengar har ni? Ja, vi är gamla sopgubbar, vet du. Hur mycket pengar har ni? Ja, 1000. 1,8. Ja, det är väldigt... 2 kanske, jag vet inte. Men det är bra. Det är bra. Upp till 4000 till tror jag så kan jag göra Robin någon bil. Mm-hmm. Vi ska se om vi kan köpa en kniv här fram till er. Vänta. Helvete. Knivdags vet du. Knivdags. Jag har aldrig hållit ett vapen. Jo, förresten. Nej, de har stängt, det är för sent. Alltså liksom, ni behöver inte liksom vara negativa nu. Alltså jag menar, ni är med mig, alltså jag menar, vi polare nu. Jag är inte negativ. Nej. De där grabbarna... De sa det bara på ett annat sätt, men alltså de ljuger ju inte, men alltså vi behöver inte vara dåliga vänner för er, vi är polare nu. Ja. Visst. Det är bara om man klantar sig så händer det, men alltså jag menar, annars så, vad fan, tjäna pengar och grejer. Mm. Och vem fan tackar nej till pengar liksom? Nej, inte jag då. Inte Peter och Olof tackar inte nej för pengar. Olof, vet han det? Ja. Nej. Jo, Peter Olof heter det. Du säger mitt namn, ditt jävla psyk. Sven. Ja. En. Ja, Sven Nilsson heter jag. Vi sa att vi inte skulle berätta namn. Men det var
misstolkade det, eller fel. Det är inte era namn. Alltså, de menar nämligen våran. Till typ polisen och sådana grejer menar. Nej, precis. Ja, jag tänker att ni får börja göra lite weed. Så vi drar förbi, vi ser Anna-Lisa och köper lite tomma weedpåsar till er. Okej. Okay. Jag vill att ni gör, ja, men låt oss säga... inte för mycket, jag vill ha 10 påsar var av er. Okej. Okay. Så det krävs 2 weed för en påse, det vill säga att ni behöver köpa 20 påsar. Tomma påsar. Och då behöver ni... Nej, förlåt! Ni behöver 10 påsar. Tomma påsar. Och ni behöver då samla er 20 weedplantor. Okay. Eller 20 blad liksom. Ja. Cannabis. Lövar det där svetsandet gjorde ont. Men det är bra, för nu kan du visa det för någon om någon försöker hassla dig eller någonting. Det här är mer permanent än jävla tatuering. Du, det där, ja, det är det nog. Jag tänker att jag brände din hud precis. Det var inte så att jag satt in bläck i det, utan det är brände dig liksom. Det är det, vet du. Vad nice. Det var, ja, just det. Synliga R kan man säga. Ja, är det de vi ska jobba med? Vad heter de då? Walter White. Tror du svang där bak? Walter White? Ja, jag såg en husvagn där bak. Det påminner mig om den serien. Det finns faktiskt en kille som heter det i staden. På riktigt. Är det han här inne? Nej. Nej, det var... Det var... Han är inte Walter White på riktigt liksom. Men han heter det. Nu blev det... Skönt. Tror jag somnade till. Jag tror snarare jag vaknade till. Fan vad härligt ändå, nu... Jag tjänar pengar mer nu, ni tjänar pengar. Ja, yes. Ja. Du verkar jätte... Jävlar. Väldigt taggad känner jag att du... Nej, det är lugnt. Det är bara pengar, det är det som taggar ihop mig. Ja. Men det var... Din vän mot hans energi eller... Det har jag märkt jävligt bra. Du undrar på att han blev sparkad från polisen på vad han har hållit på med. Ja, det är med OK och vad sen skit. Snutarna är inget man ska... Din vän försökte ju göra mord mot mig. Ja, Raffe. Leffe. Ja, Leffe, men jag kallar honom Raffe. Raffe. Raffe, ja. Den gamla goingen, vet du. Jag kanske låter instabil, men jag är innerst inne jag taggad. Tänk bara så. Det är nytt, jag har aldrig gjort kriminella grejer. Det är bara kanske därför jag låter lite otaggad. Det här ska inte spegla din personlighet dock. Gör vad du gillar. Gör fortfarande lagliga jobb. Var dig själv. Det här ska bara vara åt sidan. Extra jobb kan man säga. Ja, det här är som praktisera på... Det ser oss någon fet jävla gubbe som utnyttjar dig. Tänk inte så. Fast ni får pengar då. Välkommen till Anna-Lisa. Åh fan. Hon säljer en tomma weedpåsar på bakgrunden. Tjena. Kan jag få tomma weedpåsar? Ni får gärna hälsa här och kolla. Om ni gillar något annat här. Lite bong och sånt tror jag finns här. Och vape. Jag har 10 weedpåsar. 10 påsar behöver ni köpa. Du med? Ja. 10 weedpåsar. Och det motsvarar då som sagt 20 cannabis. Klar det? Riksdag. Köpte du 20? Jajamän. Nej, 10. Och, ja, förlåt, 10 menar jag. Det där fixar. Tända det här.
Herregud. Vänta nu lite. Nu kommer, nu är min födelsedag här. Jävla kedjerökare, vad fan. Eller kedjerökare. Nu mår jag bättre. Fy fan, det där. Utan det där. Fan, du hade väl den där jävla tändaren på dig i alla fall. Jag har ingen tändare. Ja. Köp er en bong, tycker jag. Vi får rabatt just nu på den. Bong? 5 kronor. Jag vet inte, senast jag bongade var typ när jag var, jag vet inte fan hur liten som helst. Köp varsin bong nu, rabatt som fan. Så då måste ni köpa något tillbehör, så då tycker ni köper Purple Haze Weed, 1 gram. Ja. Jag har redan en typ liten nubbe i käften. Du vill testa eller? Jag kan ta. Ta upp bongen. Jag ska bara röka klart min kille här då. Ja. Så du tar upp bongen i handen? Ja. Så ja. Har du köpt weed? Nej, inte än. Vilket av dem? Dra och köper ja, vilken som helst, vilka smaker som helst. Du ser, här är det finns OG Kush och det finns Blue Dream Weed, Banana Kush, Purple Haze, allting där nere. Köp en av dem. Får du välja vilken smak du vill ha. Ja, jag tar den. Ja, en. Ja. Yes. Ja, och så borde du buskel, page up eller page down, något av det. Du borde se det, du borde stå för dina ögon. Ja. Yeah. Jävlar, och nu röker du. Det här kommer få er att kicka lite, kan jag säga dig. Woo! Jävlar! Det här kommer vara så nu typ 20 minuter. Nice! Gillar du det? Ja. Du då? Helvete! Olaf. Ja. Testa du. Köp weed och testa du. Nu tänker du muskel page up. Fy fan vad nice. Jag ser att du är helt jävla bäng. Helvete. Muskel page up alltså. Kan du lära han, du som kom så här. Ja, det ska jag lösa. Och nu men... röker du. Jo. Muskeli. Ja. Helvete vad nice det här. Mycket finare. Jävla amatör. Fy fan, det var ett tag som man... Fy fan. Och tack för mobilen. Ja, just det, jag har mobilen igen. Ja, din glömde. Ja, det är länge. Eller egentligen var det din mobil, tror jag. Ja, min var under bilen tydligen. Ja. Fy fan, vad den här var stark. Ja, det kommer vara så ett tag nu, så grabbar. Så ta ner bungen för den ena hända, så fortsätter vi. Nu tar man ner den jäveln nu. Du så som du tog upp den. Nej, muskel. Nej, jag är löst. Ja. Vad fina färger det är. Mm. Ja, det. Varför ser vi inte världen så här för Sven? Det är jävligt nice här ju. Åh, fy fan. Nu känner jag alla båda. Nu ska ni dra och göra lite knark. Ja. Frågan är, vill ni kolla på... Nej, vet du vad? Det var ingen fråga. Ni drar och plantar. Det är så jag tjänar pengar på er. Tjäna pengar på oss? Det är väl vi som ska tjäna pengar allihopa, eller? Ja. Hur mår du så? Jag mår bra. Det är nice färger.
Ni flimrar och dundrar i ögonen. Varför gråter jag av glädje i den här jävla båten? Fy fan! Det är bara alltid att komma tillbaka och köpa mer om ni blir sugna, men akta er för det är beroende framkallande. Fröfligt! Jävlar yeah, fina! Fina färger. Köp till i... Jävla motorcyklist. Sandstorm snart. Ser ni träd här? Ja. Massa träd eller? Oh. Ja. Här brukar ha mycket mer träd här. Konstigt. Skogsug. Och jävlar! Oh. Aj. Oh. Aj. Varför känns det som att jag är på en berg- och dalbana just nu? Ja, du kommer vänja dig. Det börjar eka. Det börjar eka i skallen på mig. Ja, ni ser plantorna här nu, gubbar. Ja, jag ser dem. Vi ska ut och plocka dem. Jävlar. Åt mig. Så, rava på, jobba. Tips, nu snart kommer det här bli osynligt för er. Okay. Och då kommer ni inte se några plantor. Så får ni springa runt som gräsklippare och bara leta efter de här. Okay. Alltså ni får springa runt tills ni ser du vet, det här muskel PC to pick up. Yep. Så nu, ja exakt. Så det är 20 stycken. Jävlar vad den luktar! Det är god att jag känner 50 spänn ändå. Ja du, vi har en helikopter efter oss nu tror jag. Så. Ja.
Nej, grabbar. De där grabbarna som vi precis var vänner med. De är vi ovänner med nu. Så ser ni dem så dödar ni dem. Ja, byt bil. Men du, ja. Vi har problem nu. Några grabbar som vi nyss var vänner med tror jag vi är ovänner med nu. Så jag ska försöka göra vapen till er. Så... Okej. Okay. Vi... Okay. Få på en idé. Ja. Vi ställer oss här nu. Så stoppar vi här och sen så åker vi samtidigt. Ja.